Här har vi en kvadratisk uteplats som ska utökas. Om den här uteplatsen blir fem meter då längre på varje sida så blir den nya 100 kvadratmeter större än den gamla. Vilka mått har uteplatsen idag? Och då ritar jag två stycken skisser. Då, en som beskriver hur uteplatsen ser ut nu. Och eftersom vi har bara vitt underlag så är det svårt att riktigt få till kvadrater. Men jag hoppas de går att tyda i alla fall som kvadrater. Sådär någonting. Vi tar bort den. och Vi tar bort den. Sådär. Och så låter vi den vara x och vi låter den vara x. Så arean för den här ursprungliga kan vi kalla för a1. Och den är då x multiplicerat med x, alltså x i kvadrat. Och den här då skulle förlängas med 5 Så X plus 5 X plus fem. Och då kallar jag den här arean för A2. Den är då X plus 5 i kvadrat. så där. Och nu så är det så att vi sätter eh, en likhet. Där vi då tar den här arean plus 100 kvadratmeter. Då kommer det att bli detsamma som den här arean. Så om vi tar den gamla arean, x i kvadrat, så plussar jag på 100 kvadratmeter. Så får jag den nya arean som är då x plus 5 i kvadrat. Och då får jag alltså x i kvadrat plus 100, en lika med x upphöjt till 2, x upphöjt till 2 plus 2 gånger x gånger 5, Det är 10 stycken x. Och sen 5 upphöjt till 2, Det är då 25, Så där. Så jag tar då och ser att jag har x i kvadrat på båda sidor. De går att förenkla bort genom att subtrahera med x i kvadrat på båda sidor. Jag ser att jag har positiva x här. Så det jag gör då det att jag flyttar över de här 25 till andra sidan. Genom att ha minus 25 på båda sidor. Och då får jag 100 minus 25 som är 75. Är lika med då 10 stycken x. Delar med 10 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 7,5. Så det betyder då. Och så sätter vi då meter här. För enheten för den här figuren. Och så skriver jag svar då. Måtten på uteplatsen idag är 7,5 meter gånger 7,5 komma fem meter. Sådär.